Här snor Lotta Engberg stilen av Charlotte Perrelli, sanslösa förvandlingen utanför Liseberg. Lotta Engberg som Lotta Engberrelli. Här får allsångsledaren genomgå en otrolig makeover. Den gången rev profilen ned applåder i studion och hyllades samtidigt stort av Charlotte Perrelli. Äntligen allsång. Först ut är TV4s Lotta på Liseberg, som drar igång årets säsong på måndagen direkt från Göteborg. Från klockan 20 välkomnar programledaren Lotta Engberg gästerna på upp på scenen, publiken framför densamma och förstås tv-tittarna där hemma. Sicken sommar vi har framför oss. Jag bara längtar efter att få välkomna både artister och publik och köra igång igen för 20:e året i rad, säger Engberg i ett uttalande. Lotta på Liseberg tillbaka, de gästar premiären 2023. Totalt väntar nu 8 musikaliska måndagar vid stora scenen i Liseberg, och Engberg utlovar underhållande framträdanden och inbjudande allsång som vanligt. Kapellmästare Andreas Mäkhavan Landegren och Lottaorkestern sätter ton från scenen, och i första avsnittet finns en hel del gästartister att presentera. Tittarna kommer få möta Marsha Songkam Andreas Wik från Moulin Rouge The Musical. Andreas Wik som nyligen också var aktuell som en av årets deltagare i Let's Dance. Dabbas, popgruppen från Karlstad som hade många hits under det tidiga 2000-talet. De är även kända för att vara den tidigare statsministern Fredrik Reinfeldts, favoritband. Emil Henron som i år tävlade i Melodifestivalen med låten, Mera Mera Mera. Linnea Henriksson som är aktuell med sitt nya album, Det Lilla. Schlagerdrottningen Charlotte Perrelli som vunnit både Melodifestivalen och Eurovision. Hon släpper idag nya singeln, Louise A Losing Game, från sitt kommande album. Och just Perrelli och Engberg har en speciell historia. När Charlotte gästade ett annat program som Lotta leder, uppstod nämligen minst sagt minnesvärda scener. För plötsligt skulle Engberg kopiera Perrellis stil. Det blev en minst sagt minnesvärd makeover när Perrelli gästade Bingolotto 2021. Lotta Engberg kopierar Charlotte Perrellis stil, otroliga resultatet efter makeovern. Lotta fick på sig en silverklänning, löshår och smink när hon stylades i reklampausen. När tittarna sedan välkomnades tillbaka var det Perrelli som presenterade nya programledaren, Lotta Engberg. Såväl Perrelli som publiken jublade högt och applåderade vilt när Engberg visade upp sin förvandling. Jag tycker att hon blev skitsnygg. Nu tycker jag att Lotta är snyggare som sig själv. För det handlar ju om personlighet och jag tycker att hon är så fin så hon behöver inte förvandlas. Men det här var en väldigt rolig grej, och det är lite som hon själv sa, att vi blev ju ganska lika, sa Charlotte Perrelli till Aftonbladet. Lotta Engberg själv blev nöjd med sin förvandling. Hur mycket man kan förvandla en människas yttre. De var ett fantastiskt team som jobbade tillsammans, och att det också påverkade mitt inre. Helt plötsligt rätade jag på ryggen, var lite mer stolt och lugnare, säger Engberg till Aftonbladet.
Thank you.